Okej, dags att fortsätta. Och jag har ett par exempel till, men jag tänkte ta, för att alternera här så tänkte jag skulle ta ett Emacs-exempel. Så ni får känsla för hur det här fungerar även i kodfönstret. Så här har jag ett annat exempel. Alltså, jag vill lösa en viss diffekvation. Andrasderivatan f bis plus 2 f prim plus f ska vara lika med sinus. F0 ska vara lika med 2 och f prim 0 ska vara lika med 1. Och här är på något sätt, vi ska säga, receptet eller algoritmen för att genomföra den lösningen på det här sättet då. Så först och främst så behöver man uttrycka den högsta derivatan som en term som uttryckt som en funktion av resten. Så att om vi nu får se om någon har ett förslag baserat på den här ekvationen, vad f bis är lika med. Jag har alltså inte gjort transformationen än. Ja, nu ska vi se här. F bis är lika med sin minus f minus 2 gånger f prim. Ja, det verkar vara vettigt. Sen gör vi då, så det har jag bara subtraherat de här två termerna från vardera sidan. Ansatsen då är att man ska göra transformationen från funktioner till listor och koefficienter så att alla de här f, f prim och f dubbel prim är tre nya listor och koefficienter. Och de har jag skrivit ner här nere. AS, AS prim, AS dubbel prim. Och jag har gjort dem polymorfa här. Det är kanske inte helt nödvändigt. Det skulle kunna vara bara listor av reella tal. Men det fungerar för alla implementationer field. Och då den första grejen, det är egentligen transformationen av den här ekvationen. Så att här skulle jag kunna skriva nästan detta. Men jag måste transformera var och en av termerna. Så sin är en funktion. Jag vill göra en lista av koefficienter som motsvarar sin. Jag kallar den för sin p här. Den har jag definierat längre upp. Vi definierade den i slutet på förra föreläsningen. F är en funktion, men jag har sagt nu att f är lika med val as. Så det är as som ska stå där. Och sen två gånger, ja f här ska vara as prim. Och två gånger fungerar inte riktigt för att tvåan är inte en potensserie. Så den enklaste transformationen är att skriva scale, jag tror jag kallade den scale ps 2 as prim. Så låt oss se vad den säger. Okej, okay, not in scope, scale p heter den tydligen. Så. Okej, okay, nu typ checkar det här. Så jag har definierat as dubbelprim som detta, men jag har fortfarande inte definierat vad as prim och as är. Och här är då tänkt att man rent mekaniskt ska veta att jag ska använda integekvationerna. Det är det som står steg 3 här. Vad ska integekvationen säga? Jo, att AS prim är en integral med start i någon slags konstant av AS dubbel prim. Alltså om jag har andra derivatan så kan jag få fram första derivatan. Och då är det bara det som ska stå här egentligen då f prim av 0. Och då får man fråga sig, vad är f' av 0? Det står här uppe, f' av 0 är lika med 1. Så då kan jag, eftersom f' har jag inte en någon siffra på, så att vi kan skriva 1 där. Så att uttryck f' i termer, ja, som integral av f bis, något förenklat. Och precis samma sak här. F är en integral som startar i f av 0 av f prim och det är då as prim som representerar den och f av 0 står här uppe, den är lika med 2. Okej, okay, så då skriver jag istället 2 och nu har jag tre ekvationer och tre obekanta. Nu är det så att var och en av de här obekanta är i sig en oändlig lista koefficienter. Men likväl, tre ekvationer, tre obekanta. Den typcheckar och då kan vi försöka lista ut, okej, okay, vad är
en sån här. Så först och främst, om jag bara skriver AS och Enter, då får jag en oändlig lista, så att jag får skriva någonting som med Take P5 AS till exempel. Så det här är alltså de fem första koefficienterna i AS. Och det som jag gjorde för hand för en stund sedan har då Haskell gjort åt mig här. Den har räknat ut att det blev 2 och 1, vilket är ju 2 som kommer härifrån, 1 som kommer därifrån. Och sen har den med hjälp av den här ekvationen räknat ut första koefficienten i andra derivatan, som i sin tur har flyttats upp diagonalt och hamnat här. Så om jag vill ha den här som en poly, eller sorry, power series rational, så ser jag då att det här är 2 endelar, en endel, minus 2 endelar, 4 tredjedelar och minus en halv. Det är alltså exakta, rationella tal. Och jag kan också ta lika gärna 8 termer eller 18 termer. Det är bara att bli ganska stora. Det här är alltså 19, jag vet inte vad för slags delar. Men det går alltså att räkna ut steg för steg genom att bara använda dessa tre ekvationer, en koefficient i taget längre och längre upp. Men man kan ju bli lite nyfiken på hur väl uppfyller den här lösningen min ursprungliga ekvation. Så att notera att här har jag försökt kontrollera det här. Och jag har försökt kontrollera det numeriskt med reals då. Så först har jag definierat vänsterledet, vilket är det här. F bis plus 2 f' plus f. Men den är inte riktigt sann. Alltså f bis är inte definierad, så vad får jag f bis ifrån? Jo, då kan jag använda eval på mitt polynom, mina polynomkoefficienter AS. Och som ni kanske minns, det är lite idealiserat att säga att jag kan ta eval av AS direkt, för jag måste välja att klippa efter ett ändligt antal koefficienter och därför sätter jag en parameter n här. Så ta de n första koefficienterna och beräkna en funktion baserat på det, så en approximation med n koefficienter. Så left-hand side n är en approximation med n termer av vänsterledet. Så om jag nu beräknar left-hand side av 0 i punkt 1 till exempel, så får jag 0. Ska vi se. Ja, okej, okay. Nollte i ordningen är inte särskilt meningsfullt. Första ordningen kanske, då får jag med en term. Andra ordningen till term. Så att ju högre ordning jag tar, desto bättre noggrannhet får jag. Men nu är frågan, är det här rätt? Är det här verkligen samma som högerledet? Och då kollar man, vad är högerledet? Jo, högerledet är sinus. Ja, och för att kontrollera verkligen så kanske jag säger att jo, men det var sinus approximerat med en serie. Så om vi tar n termer ur sin koefficientlistan, som jag förresten kan kolla också så ni ser vad den är. Take P, fem koefficienter ur sin P av typen PS rational. Då ser ni att det är 0, 1, 0, minus en sjättedel, 0. Den är också en väldefinierat listavtal. Så att om jag nu tar right-hand side med 10 termer och i punkten 1, ska vi se här. De där två talen verkar vara ganska nära varandra. Och det är egentligen det intressanta är hur mycket skiljer de sig åt. Så att den här funktionen test ek 10 1, den anger då hur stort är felet. Hur stor är avvikelsen mellan vänsterledet och högerledet? Och felet är här tydligen 1 gånger 10 upp till minus 16. Så att bra nära samma. Så att det här är ett exempel på att även om jag inte har löst exakt den här diffekvationen, så har jag i punkt 1 fått ett felterm som är ganska liten. Vi kan också testa var vänsterledet är med 10 siffror. Kallar det för x10 eller y10 kanske, f10. Och så kan vi räkna ut vad det är med 11 siffrors noggrann, eller 11 termers noggrannhet. Och så kan vi se hur mycket skiljer sig F10 och F11. Ja, tydligen så skiljer de sig med 0 då. Vi får räkna ut en till. Jag tror inte det är exakt 0 här faktiskt. Men det kan hända att det är det. Ja, det finns en viss avvikelse mellan termerna. Så att vi får alltså ett bidrag som är i 1/8 decimalen när vi går från 11 till 12 termer. Så det är bara för att illustrera att man kan få ut konkreta saker ur de här ekvationerna. Så man kan dels räkna ut dem för hand, men man kan också räkna ut dem steg för steg
med hjälp av Haskell. Så att de här oändliga listorna är ju väldigt långa att titta på, men så länge man plockar ut ett ändligt sekvens av dem så kan det vara bra. Okej, nu har vi illustrerat det. Då går jag faktiskt raskt tillbaka igen till min Jamboard.